Hallå lilla killen. Vi ska inte glömma bort dig, vi lovar. Nej, vi ska inte glömma dig. Gäller att njuta nu Moby, för snart kommer han jaga dig. Och få tag i dig. Ja, så jag försöker nu. Ja. Han är så duktig, han trampar aldrig på lilla man. Nej, precis. Du är duktig. Mm. Ja, du är jätteduktig kille. Ja, du har fått kyckling idag. Har du fått en sån gullig, liksom liten storebror? Oj, det kommer mot igen. Är han bra svartsjuk? Hallå! Banka till en på brösten ibland. Bara dunk känner man. Mamma ligger farligt här. Oj, min tröja är inte ren. Mm.